Hej, välkomna till en ny video på min kanal. Idag ska jag visa hur man gör ett intro till sin YouTube-kanal. Nu ska vi se. Du går in på det här. Du går in. Ta bort allt som ska vara uppe. Skriver du jag kan skicka en länk i beskrivningen. Så trycker man på den här. Så kan man välja vilken man vill ha. Man kan trycka där. Så får man se så här ner. Jag vill ha Lego. Jag vill ha Minecraft eller FNAF. Hur kan jag veta? Vad konstigt. Hur kan jag veta? Det är jättekonstigt. Men du, jag är ändå din gubbe. Här har vi snabbt. Men det är inte vad det är så det är för. Tyvärr. Då ska jag välja den här. Kom tillbaka när jag var liten. Okej, nu är jag lite min till det. Nu ser jag mindre. Så kollar man ner. Här. Då får man så här. Följa hur mycket jag gör för rött. Det var ett monster. Jag letade efter en kille, alltså, men han blev ett monster. Ja. Jag märkte att den här blev dålig. Den är så här. Sitter jag på här? Jag hade tjuvat i en ring. Jaga mig. Du ser mig inte. Du är ju därifrån. Du ser mig inte. Nej. Jag tar mig nu. Det är ju en kära akvarium. Jag blev osynlig. Du sa mig inte. Mina brorsan sitter och spelar Lego Hobbit på TV. PS. PS4. Här har vi det. Nu kommer jag till mina nya.
El shock que es. Det finns ju jättemånga som jag ska söka på. Det är snart. Så, nu ska jag söka. Han letar efter mig. Han ska komma in. Så. Nu ska jag du vet hur jag nu är det i alla fall så många jag vet inte då.